Det bästa med gymnastik är att man lär sig grejer och vi har jätteduktiga ledare och vi får nya kompisar och så. När man står på ansatsen och känner skaket i benen, springer och så bara känner man adrenalinet kickar in och så klarar man det. Det bästa är nog att man hittar mycket kompisar och det är kul att åka och tävla och träningarna är roliga. Alla är alltid på bra humör. Följ med oss i vår utveckling av verksamheten. Snart under ett nytt namn.